Ja, nu står vi i Genova, födelsestaden för Kristoffer Columbus, och vid hans staty faktiskt vid Genovas centralstation. Vi befinner oss alltså i norra Italien, närmare bestämt norra Italiens västkust. Fram till dess att Kristoffer Columbus upptäcker den nya världen för västmakterna, så säger man på det sättet att världen slutar vid Spaniens södra kust, vid Gibraltar. Och den här sägelsen kallas ju då non plus ultra. Härifrån finns det inget mer. Det är alltså slutet på den kända världen. Och Gibraltar delar ju då samma flagga som Genova, alltså den brittiska, engelska flaggan, med ett rött kors på en vit bakgrund. Där är alltså en koloni, ett lås, ett strategiskt lås vid en strategisk förträngning vid utloppet från Medelhavet, mellan alltså Afrikas norra kust i Marocko, i Atlasbergen, och vid den södra kusten utav Iberiska halvön. Anledningen till att kallas Atlasbergen i norra Marocko är ju för att det sägs att Atlas, titanen Atlas, står och håller upp himlavalvet uppe på de här bergen. Och det finns också vidare försköning av detta, eller poetiska uttryck säger man att det är, alltså egentligen att det är bergen som bär himlen. Vidare i alla fall. Non plus ultra, det står ju också i stadsvapnen i Portugal då. Och det förändras först efter det att Columbus upptäcker den så kallade nya världen och börjar kolonialisera den. Eller rättare sagt, hans upptäckter leder till att man kan börja kolonialisera, ja, till exempel södra Amerika eller Sydamerika. Och då ändrar man uttrycket till plus ultra. Det vill säga, här är vägen till den nya världen. Alltså utresan härifrån går vidare till den nya världen. Och Spanien, som är det första globala imperiet så att säga, alltså som har en som sträcker sig både till Ostasien och vidare till Kina, vid Macau exempelvis, och sen även till Sydamerika och Nordamerika. De har ju då den första globala valutan, kan man då säga. Och det är den spanska dollarn. Den spanska dollarn får ju då sitt symbol efter den här, det så kallade Atlasberg, eller vad säger jag, efter det så kallade Atlaspelarna. Alltså två pelare där det sades att Atlas dog och drog samman Gibraltar med Marocko. Där finns till exempel de starke mantävlingar och sådana i form av Atlaspelare som man ska alltså hålla. Två pelare som man ska hålla ifrån att falla åt varsitt håll, så ska man då dra dem samman, eller hålla dem ifrån att falla då. Och på samma sätt sägs det att Atlas bär himlen, men håller också kontinenterna Afrika och Europa tillsammans. Den här får ju sedan sin symbol i att de gamla spanska myten har de här pelarna med två banderoller då. Alltså där den ena står non och den andra, eller vad säger jag, den ena står plus och den andra står ultra, och det blir då dollarsedeln. Eller den spanska valutan, som då har båda kolonnerna i sin peso som en valutasymbol. Och eftersom det är en global valuta vid den tiden som USA blir självständigt. Så under 1780-talet är konstitutionen fortfarande mycket ny och så vidare. Och man inte är fullt färdiga med det egna betalningsmedlet som man ändå använder på sina håll för att kunna finansiera ett uppror mot engelsmännen och ett frihetskrig, så används faktiskt i den världsliga handeln för amerikanernas sida, alltså det spanska betalningsmedlet under lång tid. Så när dollarn sedan kommer till att vara, så blir det plus ultra en bra symbol för vad som egentligen menas med den nya världen och den nya nationen eller den nya republiken, och därifrån får de sitt dollartecken. Och vidare på strategiska förträngningar och så vidare, så säger man ju då även att
Atlas ska ha fått sin roll utbytt av Herkules. Det var ett av hans 12 stordåd. Då Herkules tillfälligt håller upp himlen åt Atlas att han kan ta de gyllene äpplena ifrån Afrika. Och det här handlar egentligen om, det finns olika varianter till hur egentligen det här går till. Det finns bland annat en berättelse om att det egentligen är en drake som vaktar de här äpplena och att det antingen är Herkules som tar dem eller att han får hjälp av Atlas döttrar som har i de här sägnerna då Fyr och Rion och så vidare, behöver vi inte gå in på, men i alla fall att döttrarna ger de gyllene äpplena från Afrikas kontinent till Herkules. I alla fall, det här stordådet handlar egentligen om att om man har makt att kontrollera en strategisk förträngning som då Herkules eller Endera och andra sidan då Atlas gör, titanen Atlas, så handlar det egentligen om att kontrollerar man den strategiska förträngningen då kommer man kunna ta del av den gyllene frukt som Afrikas kontinent bär. Och på så vis har ju också valutan den symbolen av att den som kontrollerar inlopp och utlopp till den nya och den kända världen, den kommer också kontrollera världshandeln och världshandelns frukter. Så det är egentligen det här som menas. Och på samma sätt som svensken Carl von Linné gör sina upptäckter egentligen för att kunna ta reda på vilka naturresurser som är, alltså han bestämmer naturresursernas förmågor, alltså hur lätt är det att få vissa grödor att växa och sen äta dem och få avkastning på dem, och vilka djur ska man använda som boskap och vilka ska man kan man inte använda för somliga funktioner inom industrin och så vidare, precis som de här hästarna, oxarna och så vidare används som dragdjur och så vidare i industrierna. Så handlar det om att bestämma vad som är för människan en bra naturresurs. Så expeditioner, precis som med Sven Hedin alltså, med Carl von Linné och som med Christopher Columbus, de finansierades egentligen för att man skulle kunna lägga nya kolonier under sig, eller nytt humankapital under sig, eller nya naturresurser under sig, eller upptäcka hur de strategiska förträngningarna såg ut. Som är exemplet då varför England kontrollerar Falklandsöarna, det är för att man vill kunna kontrollera förbipassagen kring Sydamerikas udde, södra udde alltså. Och på samma sätt så går det här om och om igen hela tiden. Suezkanalen, det blir Zeus, alltså guden Zeus baklänges, omkastad, samma bokstäver. Suezkanalen av samma anledning, alltså kontrollera strategiska förträngningar. Och man har känt till det här ända sedan tidernas begynnelse, eller i alla fall från människans tidräkningsbörjan med den moderna historieräkningen och så vidare, historiebeskrivningar från dess 2000 år. Flera tusen år tillbaka, redan innan Jesus födelse eller våran tidräkning egentligen började. Där har man känt till, man har alltid använt strategiska förträngningar, humankapital och så vidare och så vidare, och strategiska naturresursflöden. Försökt ta kontroll över dem för att tillskansa sig makt. Och såklart så var kyrkan involverad, intresserad av att kunna införskaffa sig mer inflytande, mer makt genom de här upptäckterna, eftersom det handlar om förtroendeskapande, och det är väldigt mycket lättare att kontrollera människor genom att ockupera deras sinnen med mytologi, med sägner, med bibelberättelser och så vidare, än att egentligen jämt och ständigt använda sig av mekaniska ockupationer, alltså rikta vapen eller spjut mot dem. Så på det sättet så tar man med sig kyrkan, eller av den anledningen tar man med sig kyrkan till Sydamerika och omindoktrinerar eller omskolar den så kallade nya världen. Och därför så är det än idag också en betydande stor del utav amerikanska befolkningen som inte talar urinvånarnas språk, utan de har omskolats till att tala det språk som de som kolonialiserade landet eller kontinenterna
själv talade. För att kontrollerar man språket så kontrollerar man också människornas tankar. Och kontrollerar man deras tankar så kan man också enklare påverka deras handlingar och deras beteende på sikt. Och därför så indelar man också dessa språk i en del för den vanliga befolkningen som då arbetar och är blott humankapital. Och en del av språket indelas för akademikerna, till exempel som i Sverige där man har talat på bönder på bönders vis eller akademisk svenska, riktig svenska, akademisk svenska. På så vis så kan man använda språket för att kontrollera vad människor sedan gör och man kan fatta beslut eftersom allt vi gör hålls ad vocatry eller till vårat ord i jurisdiktioner och lagarna är uppbyggda på hur väl vi förstår språket som de här lagarna är skrivna på. Och på så vis så kan man alltså använda jurisdiktioner för och lagar och språk och så vidare för att kunna kontrollera i slutändan landområden som vi faktiskt i många på många sätt inte har så att säga våldskapital för att kontrollera. Och där har vi ett väldigt aktuellt exempel med Danmark som kontrollerar juridiskt Grönland, men där USA:s, alltså det amerikanska befolkningen, det är skattebetalare, betalar för den amerikanska militärens närvaro på Grönland. Och jurisdiktionen ser ut så att det går inte att köpa loss där hur som helst. Och då kan man börja prata om ägande. Och det är det som är på väg upp nu. Till exempel med Trumps förslag att han ska köpa Grönland. Då börjar man prata om vem har egentligen äganderätt över ett land. Precis som berättelsen med att de första kolonisatörerna som kommer till Manhattan köper Manhattan från indianerna för 3 glaskulor. Indianerna tänker, vi fick 3 glaskulor för att de påstår sig äga ett land. Men vem kan egentligen äga jorden vi bor på? Så, kort och gott. Kristoffer Columbus, en av många människor som är kända, men som många människor inte riktigt känner till egentligen vad deras upptäckter och så egentligen syftade till och handlade om i praktiken eller i verkligheten.